Lotta Engberg har bestämt sig, nu tar hon farväl. Lotta Engbergs liv har den senaste tiden varit lite av en berg- och dalbana. Det har gått upp och ned, med både toppar och dalar, och efter beskedet att hon lämnar Lotta på Liseberg har hon sökt nya utmaningar. Beskedet att lämna allsångsscenen slog ned som en bomb. Lotta hade precis avverkat sin 20:e sommar som allsångsledare när hon bestämde sig för att lämna den folkkära rollen. Lotta Engberg har efter 20 år av Lotta på Liseberg, 15 år i TV4, bestämt sig för årets säsong var den sista från Liseberg. Vi kommer sakna Lotta men vi ser fortsatt fram emot att se henne som fortsatt programledare för Bingo Lotto, sa TV4s exekutiva producent Jonathan Nordin till Svensk Dam. Lotta tar farväl. Lotta Engberg har dock fortsatt arbeta intensivt. Hon är en av programledarna i Bingo Lotto och kommer vara med både under uppesittarkvällen och på nyårsafton. Strax innan har hon och parhästen Elisabeth Betan Andreasen varit ute på en julturné och underhållit det svenska folket. Men tisdagen den 19 december gör duon sin sista spelning. Kvällens finaste. Snart slut på hela denna musikaliska resan. Men nästa vinter då? Vad tycker ni? Skriver Lotta Engberg ett inlägg på Instagram. Det ska Lotta göra nu. Efter julturnén är det full rulle med planeringen inför Bingolottosändningarna, men förhoppningsvis får Lotta tid att umgås lite med sambon Mikael Sandström mellan varven. Det var ju också därför som hon bestämde sig för att lämna Lotta på Liseberg, för att få mer tid över till familjen och umgås med sina underbara 5 barnbarn. Det var mitt beslut efter ett moget övervägande, för jag har känt en längre period att jag vill kunna vara ledig med mina barnbarn. Jag hade fått fortsätta för Liseberg, men var ganska tydlig och jag har ju sommarjobbat sedan jag var 13 år, säger Lotta till Hallands Nyheter.